Hej och välkommen till Ålands musikinstituts julkalender 2020. Varje dag öppnar vi en ny lucka. Följ med oss på en musikalisk vandring. Mariehamns ungdomsgäster önskar er alla en riktigt god jul. Tack för att du tittat. Tänk på det som har det extra svårt i dessa tider och stöd gärna Matbanken. Du hittar dem på Facebook.